Senaste resan så körde vi fel 700 mil. Däcken brann upp i Iran för att det var så varmt. Mark bröt ryggen. De månaderna som vi var borta, det var det mest givande som man har gjort någonsin tidigare. Den här resan tror jag vi höjer ribban ytterligare. Drive for Health är en religiöst och politiskt obunden välgörenhetsorganisation som grundats av en grupp läkare i Göteborgstrakten. Redan 2015 kördes en ambulans hela 2000 mil till Ulan Bator i Mongoliet för att leverera den till ett sjukhus i stan. Och nu planeras en ny resa. Ja, vi ska åka med en ambulans och en foodtruck längs med hela Sydamerika. Slutligen ska vi lämna av ambulansen till ett sjukhus i staden Cusco i Peru. Under resans gång så kommer vi att stanna vid flera olika ställen och ta små hälsoundersökningar på lokalbefolkningen. Till sin hjälp tar de nu med sig vännerna kocken Erik Ribbenstjärn och Martin Killström som följer med i en foodtruck. Genom foodtrucken så blir det en naturlig mötesplats mellan lokalbefolkningen och oss. Där vi enkelt kan utföra våra hälsokontroller som vi har tänkt att göra under den här resan. Det är väldigt många som har diabetes, högt blodtryck bland annat. Det var de vanligaste livsstilssjukdomarna och det fanns mycket att berätta för dem och informera. Vi behöver hjälp för att se till så att ambulansen kommer fram och det är därför vi vill att ni ska titta på det. Redan nu är en rad samarbetspartners med och stöttar Drive for Health. Bland annat med medicinsk utrustning, personal och utbildningsmaterial. Når projektet även upp till en högre finansiell styrka så kommer ett filmteam följa med och göra en dokumentärserie om hela expeditionen. Om vi får till den här dokumentären så hoppas vi kunna nå ut till så många som möjligt och ge en inblick i hur man jobbar med mat och vad man har för typ av hälsokontroller i de länderna vi besöker. Vi vet att vi kommer åka igenom flera områden som har hög kriminalitet bland annat. Men vi är redo. Vad som helst kan hända. Nej,